Jätteroligt att vara här. Vi pratar precis som jag har aldrig haft ett skrotband som förband före jag gick upp och pratade så här. Det var jättetrevligt. Fantastiskt spännande. Jag fick ett uppdrag av Carl att komma hit. Och då var mitt uppdrag ungefär så här. Först skulle ni börja vara lite av den onde. Sen skulle jag komma in och vara lite av den gode. Och sen kommer Lars. Och det vet ni alla. Ni skulle prata lite om vad man kan se, inte vara allt för positiv kring digitalisering och så vidare. Se på det med både skepticism och annat. Jag skulle komma in och vara lite mer, prata om det från ett annat perspektiv. Och det kommer jag i och för sig göra, men jag kommer göra lite myteri. För jag kommer också vara, inte helt bara säga att allt är guld och gröna skogar och ja, ni vet sådär. Utan jag kommer faktiskt vara lite the bad också, lite mitt emellan. Men vad ska jag försöka göra idag är, under en knapp timme ungefär, är att prata mer om förändringsprocesser kopplat till digitalisering. Lite av vad vi har sett för, ganska lite av vad vi har sett för resultat, men vad det är som påverkar oss människor. Hur man kan tänka som ledning när man ska driva förändringsprocesser, för digitalisering är ingenting annat än en förändringsprocess kopplat till digital teknik förstås. Men det handlar om människor, det handlar om oss och hur vi reagerar i de processerna. Annika Gelligenlott heter jag. En hel del av er känner jag igen, har träffat förut och känner. Andra är nya för mig. Jag är lite nyfiken på vilka ni är. I grund och botten är jag lärare. Forskar då på halvtid idag inom informatik vid Örebro universitet. Jobbar också på SKL med att driva ett nationellt projekt kopplat till digitalisering. Hur många här inne är skolledare? Hand upp. Hur många är lärare i årskurs 1-7, säger vi? Och högstadielärare upp till årskurs 9. Har vi gymnasielärare här också? Förskollärare? Och fritidspedagoger? Bibliotekarier hörde jag att det fanns också. Någon enstaka. Modersmålslärare? Det hade vi kanske inga. Annars var det ganska så vältäckt. Vad roligt! Jättekul! Vet ni vad? Jag ska dra igång. Twitter är ett jättebra sätt att ställa frågor. Jag tror vi kanske hinner med lite frågor efter också. Jag kommer vara kvar de här dagarna. Men ni får jättegärna skicka frågor på Twitter annars. Eller om det är någonting annat, synpunkter eller så som ni vill förmedla. Jag vill börja lite här. Och varför jag har engelska begrepp, det är faktiskt för att det finns inget riktigt bra ord på svenska som så många gånger. Engelskan är ett rikare språk som kan beskriva processer på ett helt annat sätt än vad svenskan kan göra. Det finns en debatt faktiskt idag, en filosofisk debatt till viss del, som handlar om digital och digitalized. Och jag vill lite stanna upp där, för det handlar egentligen det jag ska prata om idag, väldigt mycket om det. När vi pratar om digitalisering, vad är det egentligen? Jag gissar att för alla oss här inne så är det olika saker. Det betyder olika saker och det omfattar så oerhört mycket. Inte bara införandet av digital teknik utan mängder med processer för oss lärare. Digitalized, det är egentligen processerna som i bästa fall kommer ut av att man digitaliserar. Så digital, det är egentligen när vi tar någonting fysiskt och gör det till ettor och nollor. Det blir digitalt. Det är egentligen samma sak, men det är digitalt. Men digitalized, det är processerna. Det är det vi förändrar med den nya tekniken. Man kan också förklara det som förändring av första och andra ordningen. Förändring av första ordningen, det är egentligen när man byter ut ett verktyg mot ett annat. Eller hur? Ni känner till det här, tror jag. Man gör egentligen inte så förskräckligt mycket nytt, men en fysisk bok blir en bok på burk. En fysisk text blir en PDF och så vidare. Man byter ut en dator från en skrivmaskin till en dator och så vidare. Man byter verktyg, men egentligen är det samma sak. Förändring av första ordningen förändrar inte så mycket av oss som människor
Och det kräver inte heller så mycket av oss som människor. Sen kan det vara jättebesvärligt och som lärare få in 35 datorer i klassrummet och hantera dem. Så är det naturligtvis. Men processerna fortgår ganska ofta som vanligt med nya verktyg. Hur är det med förändring av andra ordningen? Det är någonting helt annat. Då behöver man förändra saker och ting som man tidigare har gjort. Med nya verktyg, med teknik. Det utmanar oss ganska hårt. Invanda rutiner, tankegångar, åsikter. Det innefattar utvecklandet av ny kunskap, precis som ni kommer få de här dagarna. Det kräver någonting nytt av oss. Det sker inte av sig självt. Det kräver faktiskt aktivt stöd både av ledning och av kollegor. För de allra flesta, sen fungerar vi alla olika. Men förändring av andra ordning, digitalizing, det är ingen lätt process. Det är precis egentligen det här Neil har pratat om. Vi kommer tangera varandra ganska så mycket. Även om jag skulle vara lite mer the good guy. Så är det faktiskt så att förändring av andra ordningen gör ganska ofta lite ont i oss. Jag har gjort en undersökning som styrker, jag vill bara nämna den kort, som styrker precis det som annan forskning visar. Att om man förändrar till första ordningen, vi köper in x antal datorer i Sverige, vi bygger upp infrastrukturen, vi programmerar och vi köper in microbits och vi köper in massa hårdvara, så är det inte per automatik. Jag tror att ni till och med sa att det kommer inte förbättra resultaten. Det kan eventuellt göra det, det kan effektivisera i bästa fall. I sämsta fall blir det tvärtom. Resultaten sjunker, precis som den forskning som vi har gjort när vi har mätt in med digital teknik som man verkligen integrerar i andra ordningen, inte första ordningens förändring, eller teknik bara när man använder den utan att veta riktigt kanske hur man ska göra, då sjunker resultaten. Precis som i alla andra branscher, det är egentligen ingenting konstigt, vi måste veta hur ska vi göra med tekniken för att få den användbar och få resultat av den. Hur ska vi hantera såna här förändringsprocesser då? Det går jättefort idag. Det finns ingen av oss som missar på nyheterna om hur jobben försvinner. Eller hur robotar tar jobben och så vidare. Vi behöver förhålla oss till den här nya tiden och det går i en rasande takt. Genom människans utveckling så har det varit vissa delar som man är ensam om inom forskningen har varit betydande för att vi har kunnat hantera utveckling på ett fantastiskt sätt. Från att ha varit längst ner i näringskedjan, stå högst upp. Och vad man är ensam om, vad som egentligen var det som påverkade, var kommunikation. Människan lärde sig att kommunicera bättre än någon annan djurart. Från början så pratade man om, egentligen närmast med dem man hade kring sig. Man uttryckte sig enkelt kring saker man såg här och nu. Så utvecklades kommunikationen till att beskriva saker som man kanske inte såg just nu. Saker som kanske hade hänt, saker som kanske skulle komma att hända. Språket utvecklades ännu mer. Man skapade större kretsar som man pratade med tillsammans med. Grupperna växte. Nätverksringarna blev större och större. Precis som jag tror att det ser ut för er idag. Ni kommunicerar digitalt på ett helt annat sätt med många fler människor över världen. Så kommunikation är en oerhört viktig del och drivande faktor till att vi har blivit så framgångsrika som vi har blivit. Och det kommer garanterat säkert att fortsätta vara. Vi kommer behöva, och våra elever, det vet vi, kommer behöva interagera med personer i samarbeten över globalt vid jorden. Både inom arbete och inom det sociala livet för att vara aktiva medborgare i samhället. De här känner ni till allihopa. Kärt barn har många namn. 21st century skills eller transversal skills. Förmågor som egentligen inte är särskilt nya. Men de blir nya i perspektivet av ett digitaliseringsljus, skulle man kunna säga. Om vi jobbar med de här förmågorna precis som vi alltid har gjort, då jobbar vi enligt första ordningens förändring, eller hur?
Om vi ska titta på det här och göra nya saker och utveckla de här förmågorna på ett sätt som verkligen ger effekt, då behöver vi fundera kring vad är det vi ska utveckla? Hur ska vi utveckla dem? Det finns inget rätt svar, utan det är någonting som vi behöver komma fram till gemensamt. Men att de är viktiga, otroligt viktiga för framtiden, det är säkert, helt säkert så. En del av dem som ni kommer jobba med mycket här under de här dagarna är problemlösning. Jag var och lyssnade på Jeanette Wing för inte så länge sedan som pratade om datalogiskt tänkande, computational thinking, som ni nämnde också. Som beskrivs som en problemlösningsprocess för att beskriva, analysera och lösa problem för att kunna ta hjälp av datorer. Och Jeanettes grand vision, det är att computational thinking will be a fundamental skill used by everyone in the world by the middle of the 21st century. Men det vi ser nu, det är kanske egentligen bara toppen av ett isberg. Vi försöker förhålla oss och hantera den utveckling som sker på olika sätt. Försöka förstå vad som kommer vara viktigt. Hur vi kommer behöva förändra oss för att förhålla oss till den här tiden. Till det som sker. Det är en resa som förmodligen på olika sätt kommer innehålla både sol och regn och utmaningar. Kanske inte för alla er här, för ni är redan förmodligen, som ni sa, ni är redan kanske early adopters och på bollen tidigt. Men om inte ni, om det inte kommer regna mycket på er under den här resan, så kommer det kanske regna på kollegor och andra som man behöver stötta på olika sätt. För vi reagerar olika på förändring. Så alla vet ju att vi är på resa. Och hur förhåller vi oss till det? Det enda man vet kanske, det är egentligen att digitalisering, det är faktiskt en utvecklingskurva med inbyggd motgång. Det går inte bara rakt uppåt. Inte ens för er, tror jag. Vad vet jag, det kanske det gör. För de flesta av oss så kommer utveckling kopplat till digitalisering, precis som den nästa utvecklingen överhuvudtaget, innebära att någonting sätter igång utvecklingen. Man köper in massa datorer eller microbits eller man gör någonting annat. Kurvan går uppåt, förväntningarna stiger. Och sen kommer någonting hända som gör att det försvårar saker och ting. Det kan vara vad som helst, men det kommer göra att vi hamnar i lite kris. Vi kommer behöva samla oss, tillsammans reda ut det och se hur ska vi få realistiska förväntningar. Vad är realistiskt för oss i vår organisation, på vår skola, i vår kommun? För att nå målen så småningom. Och det kanske är bra att kurvan ser ut så här. Jag fick någon fråga någon gång. Vad skulle man, om man slapp, vad skulle du önska att man kunde göra? Kanske så man skulle slippa den där himla gropen ner. Fast jag tror inte på det. Jag tror vi behöver hamna där för att verkligen utveckla oss. Utveckling måste göra lite ont. Och det måste kräva någonting mer av oss än det vi normalt gör. Annars blir det ingen utveckling. Ska se om jag får igång det här ljudet. Annars hoppas jag att någon hjälper mig. Jag vill väldigt gärna att vi hör ljudet på den här. Such feelings coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud. Sky got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. I'm on the top of the world. This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend. Man kan, nu händer någonting här också.
Man kan hantera motgång på olika sätt, eller hur? Och man kan försöka göra motgången till någonting som verkligen utvecklar den och tar det på det sättet, så kanske det blir lite lättare. Normalt sett så en normalfördelningskurva visar oss att ungefär så här reagerar vi på förändring. 2,5% av oss ungefär är innovators, de som kommer på idéer kanske snart sagt hela tiden. Väldigt, väldigt ofta. Ni känner säkert någon, eller så är ni en själv. Inte så väldigt ofta vänder man sig om och tittar bakåt, utan det är en ny idé som kommer upp och så vidare. Jätteviktiga personer, finns på varenda skola, överallt. Men som sagt, de är inte jättemånga, 2,5% ungefär. 13,5% av oss är early adopters. Vi är de som gärna hänger på de där innovators, eller hur? Ja, jag är med. Jag kanske inte kom på det själv, men jag är snabbt med och jag är gärna med och hjälper till och driver. Sen har vi nästa typ av personlighet, early majority. Det är de som faktiskt gärna hakar på både innovators och early adopters. Men de kräver lite mer eftertänksamhet. Lite mer forskning kanske innan jag vet om jag vågar göra det där. Sen har vi late majority. De är lite mer svårövertalade. Vill gärna att det ska testas lite längre innan man provar innovationen. Eller det nya, det som har kommit. Late majority, de vill jättegärna... De kan liksom tro på att den här delen, de här personerna som är early majority, om det har funkat för dem, då kan late majority också hoppa på. Så late majority, de blir inte superintresserade av innovators egentligen. De behöver någon lite tätt intill som har gjort något så. Så man känner att men det där tror jag ändå funkar, det kan jag också prova på att göra. Och så laggards, som är ett så otroligt negativt begrepp eller namn på engelska. Och de är väldigt svårövertygade. De behöver forskning som har pågått ganska länge för att förändra nästan det minsta man gör. Så. Och det gör ju att det är de som ibland faktiskt kommer till mig och säger så här, men vi kan inte göra det där, vi kan inte prova det där än, för det finns faktiskt ingen forskning på det. Nej, och om man inte vågar prova så kommer man heller aldrig ha någonting att forska på, eller hur? Så det där hänger ju tätt samman. Men vi är de här allihopa. Några av oss fungerar som musen som använder motståndet som hävkraft för att liksom bygga ännu mer muskler. Andra väjer undan för det. Och hur ska vi förhålla oss till det? Det här är det som förändringsprocesser handlar om för oss alla, hela tiden. Hur sprids innovationer och ny kunskap då? Man skulle kunna tro att om man bara kan visa på någonting nytt som verkligen förändrar, förbättrar, om man till och med har forskningsresultat på det, så skulle man kunna tro att folk tänker att det där är bra, det där ska vi göra. Och så enkelt är det inte. Det finns många, många, många fler processer som kommer påverka människan till att ta ett utvecklingssteg, vilja förändras eller inte. Man brukar säga att det är i 5 steg. Så först får man kunskap om någonting. Till exempel programmering eller datalogiskt tänkande eller någonting annat. En digital kamera man vill köpa istället för den fysiska man har haft. Man kommer till en övertygande fas när man funderar om man verkligen ska köpa den där kameran eller går den där kursen som man har fått nys om. Man beslutar sig för att ja, jag går på Maker Days eller ja, jag köper den där digitala kameran. Sen provar man kameran. Man testar, fotar digitalt eller man går på Maker Days-dagarna och ser vad som kommer ut av det. Först därefter kommer det komma bekräftelse på om jag faktiskt tror på det här. Om jag vill köpa kameran på riktigt, om jag vill fortsätta jobba på det sättet som jag blivit inspirerad på en kurs till exempel. Så det krävs många steg för en människa att ens börja ta ett beslut för att ja, det här vill jag prova. Så det är steg ett skulle man kunna säga. Sen finns det andra saker som spelar jättestor roll. För ifall vi kommer ta till oss någonting nytt, vill jag göra någonting nytt, förändra våra dagliga processer, vår praktik i skolan. Det beror på vilken innovationen är, vad är det för nytt som kommer in, om det är en ny dator som ska användas eller om det är ett nytt programmeringsprogram eller en ny app eller vad det är för någon process. Det beror jättemycket på nästa del, det som är communication channel, hur får jag reda på det här? Hur lär jag mig kring det? Hur kommuniceras det ut? Är det en kurs jag går?
Är det Maker Days eller är det någonting helt annat? Hur får jag till mig kunskapen? Sen är tiden en otroligt viktig aspekt. All förändring tar tid. All förändring tar tid. Även om man bromsar sig genom förändringen så tar den faktiskt tid. Eller då tar den ännu längre tid naturligtvis. Man behöver snarare gasa sig genom förändring. Sociala systemet. Och det här ska vi klura lite på. Det sociala systemet är ni. Det är vi. Alla ingår i ett socialt system där det finns mängder av både hierarkier och andra saker som styr hur vi fungerar. Och så adopters, det är förstås oss själva som enskilda personer. Om vi kommer ta till oss innovationen, tro på det här, förändra oss eller inte. Några av er har hört det här exemplet, men jag vill ta det för det blir ganska signifikant för det man pratar vidare om. Ett projekt som bedrevs i Peru, där man hade en by med invånare som dog som flugor och man visste varför. Man visste att vattnet var så dåligt, så i den här byn så behövde man lära sig att koka sitt vatten. Då bestämde man sig för ett tvåårigt projekt. Man hade med sig forskare, man hade med sig läkare, man hade hälsoagenter som var ute i byn. Man informerade om vad det var som gjorde att de blev sjuka och vad de behövde göra för att komma åt problemet. Man bestämde sig för att pinpointa hemmafruarna eller husfruarna, de som gjorde maten hemma, för man tänkte att det blev nog mest effektivt. Man lät det ta tid. Man använde 2 år för det här projektet. 250 hushåll var med. Gissa hur många hushåll som efter 2 år kokade sitt vatten. Någon som vågar gissa. Hur många antal hushåll? 5 säger någon. 4 säger någon. Alla säger någon. Ingen. 2. Ja. Det är ganska bra gissningar. 11 hushåll kokar sitt vatten. 11 av 250 hushåll bestämde sig efter 2 år att koka sitt vatten. Hur kan det komma sig? Vad man tittade på då, man kopplade till den här Diffusion of Innovations teorin by Everett Rogers. Och då tittar man på olika faktorer, vad var det som spelade roll? Vad hade man gjort för fel när man skulle bedriva den här förändringsprocessen i den här byn? 1. Man hade approcherat fel personer. För de hemmafruarna, mödrarna, kvinnorna som stod och gjorde maten, de var inte de som hade de var hierarkiskt helt enkelt för långt ner. De hade inte mandatet att driva det här. Sen var det andra aspekter som också spelade roll. Vad man fick reda på efter ett tag var att i den här byn så av hävd, tradition, kultur så kokade de sjuka sitt vatten. Och det gjorde man inte för att man skulle bli friskare, utan det gjorde man för att man inte skulle dricka kalla eller varma vätskor, utan ljumma vätskor. Men för byinvånarna så kopplar man det här tätt samman med. Koka sitt vatten för att dricka det och äta det, det kopplar man samman med sjukdom. Sen hade man heller inte identifierat de personerna i byn som var socialt högst i rang, det sociala systemet. De som hade de ballaste festerna, de som man ville vara kompis med, de hoppade inte på det här. Vilket också gjorde att snart sagt nästan ingen annan gjorde det heller, eller hur? För vem vill sticka ut mot dem? Man vill ju vara med i det sociala systemet, i värmen sådär. Så det visade sig att de personerna som hoppade på och började koka sitt vatten, det var nyinflyttade bybor, de som hade bott uppe i bergen, flyttat in ganska nyligen. De var ändå inte med i det här sociala spelet. Så de hade inte så mycket att förlora egentligen än att prova på det här. Sociala system ingår vi hela tiden. Det finns hierarkier, sociala hierarkier, andra saker, tradition och kultur som spelar jättestor roll även i skolan. Och det tror jag är jätteviktigt att vi pratar om. Om man låtsas som att det inte finns, så att alla ska reagera lika, då kommer vi inte komma så långt i förändringsprocesser.
Neofobi finns det någonting som kallas för. Jag tänkte jag måste nämna det också lite grann. Neofobi, det är egentligen en fobi för nya saker eller upplevelser. Psykologin säger att det är ihållande och abnorm rädsla för allt nytt. Robert Wilson, han har påstått i sin bok att neofobi, det utvecklas när man blir förälder. Då blir man oerhört rädd för nästan allting nytt. Är någon som känner igen det? Lite faktiskt. Helt plötsligt så utvecklar vi processer eller ett sätt att vara där vi saktar in utveckling eller blir i alla fall oerhört oroliga. Och det har förstås en god anledning, men inte kopplat till förändringsprocesser. Thomas Kuhn, han har sagt i sin bok The Structure of Scientific Revolutions att hur välbeprövade innovationer än är, hur mycket bevis vi har, så implementeras de först när generationen som anser att de är nya dör och ersätts av generationer som anser idén accepterad och gammal. Nu det här drar det lite. Det är inte, kanske inte, alla, vi kanske inte behöver dö för att någonting ska hända, hoppas jag i alla fall. Men det ligger ganska mycket i det. Förändring går långsamt. Och det kräver sitt. Och vi behöver hjälpas åt kring hur vi ska hantera förändring. Någon som har känt sådär någon gång? Hand upp. Det är bara ingen här inne. Det är ingen här inne. Vi ser inget. Nej, ni ser inte. Oh, förlåt. Okej, då förstår jag. Det står så här, felrädslan. Känslan att göra fel. Lite rädd, så här, orolig för nytt. Ja. Ganska många, eller hur? Det är ju så. När vi möter nytt så finns det olika saker som oroar oss på olika sätt. Och det kommer påverka hur vi är och vad vi gör, naturligtvis. Något annat som kan försvåra utveckling. Har ni varit med om det där? Not invented here. Är det någon som har känt att det har kommit en innovation eller en utveckling eller någonting som man ska ta till sig som är nytt och så kommer det inte från det egna inne, så känns det inte som att men det är kanske inte riktigt bra. Det får de göra, syssla med där borta. Så, det har inte riktigt till oss. Det kanske inte har hänt er, men det kan absolut vara någonting som försvårar utveckling, förändring. Men den här, är det någon som känner igen den? Invented here, kan det vara en försvårande faktor? Att det är någon som har gjort något på den egna skolan. Nu nickar en del av er. Faktiskt är det rätt så ofta så att goda idéer och innovationer och förändringsprojekt som drivs regionalt, som uppstår regionalt, de blir oerhört svåra att sprida på den egna skolan eller i den egna kommunen. Just för att de är uppkomna där, helt enkelt. Man blir inte profet i sin egen hemstad, eller hur? Så det finns jättemycket nere i den där bad hela tiden, bara massa dåligt. Men det finns faktiskt mycket obstacles, det är mycket som vi behöver tänka på när vi är med i förändringsprocesser. Och känner man till dem, om man pratar om elefanten i rummet, då menar jag inte Anna Kinberg Batra, så blir det mycket lättare att hantera det och förstå varandra i förändringsprocesser. Hur ska man då driva förändring? Hur kan man driva förändring som verkligen skapar värde? Då behöver man förmodligen fundera över de processer man behöver förändra för att hitta det som ger effekt. Och hur gör man det? Det är jättesvårt. Det gör man inte över en dag. Man gör det tillsammans. Man gör det genom att prova saker. Man gör det genom att försöka förstå varandra och kommunicera med varandra. Lyssna på varandra och försöka förstå. Man kan se saker, samma sak på helt olika sätt, eller hur? Men kommunicerar man om det så lär man sig tillsammans. Att lyckas med hållbar förändring, vad har man sett är viktigt för det då? Att man har en gemensam, tydlig vision, oerhört viktigt. Ni pratade om det förut, vi känner till det men vi glömmer bort det många gånger. Tydligt ledarskap. Ett professionellt kollegialt lärande. Kollegialt lärande idag, det är nästintill ett buzzword det också, eller hur? Det sker ju med många av de här begreppen. Nu är det många som nickar också. Vad är kollegialt lärande egentligen? Det är jättespännande. Det räcker att man bara sätter samman lite folk så säger man att man ska kollegialt lära varandra.
Förmodligen inte, va? För då händer det inte så mycket. Det blir inte så mycket processer som drar i oss och får oss att fundera och reflektera och kommunicera och verkligen utveckla någonting. Professionellt kollegialt lärande, det är någonting helt annat. Det måste drivas av ledning och det måste finnas regler för det. För att förändring ska utvecklas. Annars kan det vara väldigt trivsamt. Men bara trivsamheten leder sällan till förändring. Det behöver göra ont och det behöver utmanas en hel del. Det krävs öppenhet för idéer och innovation. Man måste våga. Man måste våga prova, men man måste också våga vända sig om och titta. Vad blev värdet? Vad blev det för resultat? För bara springa längst fram och prova och prova och prova och prova från tuva till tuva. Det fungerar ju naturligtvis inte heller i längden. Som kombination. Att våga prova, men våga vända sig om och titta på. Hur blev det? Om det inte blev bra, då ska vi inte göra det. Uthållighet. För det tar tid, det vet vi. Men det handlar inte om att vi ska bromsa oss igenom den utvecklingen. För det kommer ta tid i alla fall. Det är en sak som vi vet alldeles säkert. Också ett ord som nämns väldigt mycket har gjort under några år. Vi måste vara agila. Någon som har tänkt på hur ofta det förekommer. Hela tiden ska vi vara agila. Vad är agilt egentligen då? Ja, det är att vara lättrörlig, eller hur? Att inte fastna i processer. Kopplat till företag så handlar det om att om man kan tänka sig att det mekaniska systemet, det traditionella systemet vi har, och det agila är mycket mer lättrörligt och fluent över tid. Så agil behöver man vara. Ja, så är det nog. Hur är man det i skolans värld som är så traditionellt uppbyggd? Vi behöver vara iterativa. Det är ett annat begrepp som man handlar hela tiden. Eller hur? Iterativa. Man måste prova saker om och om igen. Man måste testa saker och analysera det. Otroligt viktigt. Hur gör man det i skolans värld? Mer forskningsbaserat. Få in mer direkt forskning i våra klassrum. Naturligtvis oerhört viktigt. Hållbarhet är en annan sån där del som är otroligt viktig. Vi vet att inspirationsföreläsningar, den här konferensen kommer säkert ge fantastisk effekt. För den här är över lite längre tid och här, ni kommer säkert kreera massa bra. Men det finns en väldigt stor risk att man åker hem, vilket vi fick höra tidigare också, så händer, det är business as usual egentligen, man gör samma saker. Det kanske inte beror på att man inte fick med sig så mycket från där man var, men man kanske inte har full stöttning hemma sen. Det gäller att ha med sig ledning eller vara flera som har åkt. Jag hoppas att det är så för er. Så man faktiskt kan driva förändring på hemmaplan sen, regionalt utifrån de förutsättningar man har där och då. Otroligt viktigt. Ni ser ingenting av den där siffran. Det gör ingenting, så jag ska läsa den för er. För att 78% grad av adoption rate fick vi på det projektet som vi gjorde när vi skulle integrera digital teknik i skolan. Då mätte vi över 5 år, vilket anses vara en viktig tid. En avgörande tid, för att man säger att ungefär efter fem år så har det nästan blött ut av sig själv. Om inte det finns någon otrolig kraft kvar som driver någonting så har det mesta ebbat ut. Men 78% adoption rate var det som tog till sig det här sättet att integrera teknik efter 5 år. Vilket var en hög grad av adoption rate. Och vad var det som var viktigt för det då? Vad såg vi var viktigt? Det var egentligen att det var ett professionellt kollegialt lärande. Inte bara lärare som satt samman. Enskilda stunder och jobbade enligt vissa saker, utan här hade man faktiskt verkligen tydliga mål och visioner och checklister för hur man skulle jobba sig igenom den här förändringen. Det sociala systemet var sammansatt av precis just som ni, lärare och skolledare från ett större område än bara man själv. För man säger att utveckling behöver ske regionalt, ja, men det sociala systemet, det professionella kollegiala lärandet behöver gärna vara kopplat till personer utanför den närmaste kretsen. Vi tänker på människans utveckling där igen. Vi behöver sprida de nätverken och jobba över. Och det beror delvis på hierarkiska strukturer som vi kommer ifrån då. Om vi jobbar med lärare och kollegor över skolgränserna och kanske över kommungränserna, så kommer det spela roll för hur långt vi kommer i utvecklingen. Vilket också visade sig vara otroligt viktigt här. Så vad är då nyckelfaktorer för framgångsrik utveckling? En del är ju då innovationen, nyheten. Vad är det som är nytt? Vad är det som ska förändras? Vilka processer är det? Hur svårt är det? Hur mycket krävs det av organisationen, av dig som individ?
I det här fallet, idag, så är ju innovationen, skulle man kunna säga, det ni ska göra på de här dagarna, workshopen, det är innovationen. Spridningskanalen, i det här fallet, i Maker Days, eller hur? Det är den här konferensen. Tiden, det är 2 dagar. Fast det är det ju inte riktigt, för här börjar ju bara arbetet. Det är ju sen ni kommer fortsätta. Men vi har 2 dagar på oss här, på den här konferensen, att se till att någonting händer. Det sociala systemet. Ja, det är ju ni som sitter här då. Vilket är fantastiskt bra eftersom ni är uppblandade. Och ni kommer säkert bli uppblandade i olika grupper på olika sätt under de här dagarna. Vilket kommer gynna utveckling och förändring. Vilket kommer att ställa saker på ända. Och som kommer att kräva mer utav er. Vilket är viktigt för framgångsrik utveckling. Och så är det ni själva förstås. Det egna ansvaret som man har. Carl sa det precis i början. Det krävs att man själv är villig att ta del förstås. Att göra skillnad men också förändra sig själv. Och det är på sätt och vis kanske det svåraste. Men det är egentligen det enda man kan förändra. Eller hur? De enda vi på riktigt med säkerhet kan förändra, det är oss själva. Ingen annan. Men vi kan försöka förändra andra. Och det gör vi nog hela tiden. Men vi kan påverka och förändra oss själva. Ni ska få en liten uppgift av mig. Jag skulle vilja... Det här med 30 sekunder kan vi behöver inte så... Vi har inte sån tidsbrist, tror jag. Men jag skulle vilja att ni tänker efter så här. Vad är det mest effektiva? Tänk själv först. Vad är det mest effektiva du skulle kunna hitta på för att fullständigt eliminera möjligheterna för utveckling och lärande på den här konferensen? Vad är det mest effektiva du skulle kunna komma på för att helt ruinera alla förutsättningar? Försök verkligen att fundera över det. Själv en liten stund, 1 minut eller något sånt där. Därefter diskutera med din granne och se vad ni kommer fram till. 1 par minuter. Det värsta ni kan göra för att sabba. Thank you.
Det lät som att det fanns massa med idéer, tänkte jag faktiskt. På ljudnivån i alla fall. Kan vi bara få något förslag, rakt upp? Någon som kommer med något? Att inte kommunicera. Att inte våga? Att inte kommunicera något annat för att motverka? Negativ inställning. Vad sa du? Lyfta forskning som säger att det här är farligt. Underminera alla som är här som pratar. Och bara... Hörde ni? Berätta om hur dåliga vi är på olika sätt. Yes! Ja. Att man själv tror att man bär på den enda sanningen i rummet. Attackera någon. Sexistiskt eller rasistiskt. Garanterat effektivt tror jag. Flera. Ja, det är bra förslag. Tekniken fungerar inte. Det är ingen idé, för tekniken fungerar inte alls. Någon mer kreativ idé? Springa på för fort, trycka på för fort. Mm. Ja. Att hänga upp sig och fastna i saker som är problematiska på sin egen skola, som egentligen inte hör hit idag, men man fastnar i de negativa. Jag var faktiskt på en konferens häromdagen och då delade de upp, då fick vi sitta sådär, så fick de, nu får ni bara prata om allt det dåliga i 5 minuter. Bara dåligt, så fick vi göra det. Och sen fick vi inte nämna några problem, sen var det bara lösningar. Det är lite det du är inne på. Flera, har vi något mer som för att sabba? Ruin the days. Att bara gå härifrån. Det är också effektivt. Ja. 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 Vi hade ganska många förslag. Nu då? Vilka av de här förslagen som har kommit upp skulle faktiskt kunna stämma överens med verkligheten? Prata med grannen någon minut sådär. Skulle något av det här kunna hända, i så fall vad? Personer så här. Men jag tror inte heller att det kommer hända. Men det skulle kunna hända när som helst, var som helst, här eller på den egna skolan eller någon gång när man vill driva förändring och utveckling och göra någonting nytt. Nu kommer den sista uppgiften. Sen ska vi snart avrunda det här passet. Vad kan du göra redan idag för att motverka
att provokationen inträffar. Fundera lite först, en kort stund, och så diskuterar med grannen kort. Sen är vi klara med det. Pratar ni om helt annat. Det har jag ingen aning om faktiskt. Men jag såg inte en, jag stod och tittade ut. Jag ser faktiskt inte en enda som inte satt och engagerat talade i alla fall. Vilket var jättebra. Några förslag nu då, i de sista skälvande sekunderna. Vad kan man då göra kopplat till den första provokationen som ni nämnde, eller någon provokation, det som skulle kunna hända. Vad kan man göra åt det som enskild individ? Förslag. Positiv attityd, mera. Visa på att man inte kan allt. Ja? Tänk att man är en elev och bara tanken är att lära sig. Tänk att man är en elev och tanken att man ska är här för att lära sig tillsammans. Dela med sig. Visa nyfikenhet. Omfamna farhågorna. Alltså, våga prata om det. Omfamna farhågorna. Våga prata om det som är svårt. Stötta den som är entusiastisk så att det blir mer av det. Mera. Hörde ni? Fråga de som inte är på varför de inte är på. Våga ställa frågan vad det är som gör att man är tveksam. Våga lyssna på svaret. Våga lyssna på svaret. Om man har någon som bara, någon som föreslog här, någon som bara reser sig upp och går, vad gör man åt en sån då? Man håller fast så här. Fråga vilket argument man har för att gå. Ni har massa bra lösningar, jag är säker på att det här kommer bli så himla bra dagar. Helt övertygad om, helt övertygad om. Vid förändringsprojekt överhuvudtaget, oavsett om man leder dem
eller om man är delaktig i dem, så är det jätteviktigt att låta alla blommor blomma, eller hur? Vi är jätteolika allihopa, även vi som sitter här. Även om alla ni är jättebra och kommer göra supersaker här, så är vi olika och vi kommer reagera på olika sätt. Alla behöver blomma på sitt sätt, och vi behöver hjälpa varandra och förstå varandra. Och det är otroligt viktigt även som ledare. Är man en sån som springer fort, så behöver man uppmuntra dem, men man behöver också ta hand om dem som inte vill springa så fort och så vidare. Ja, ni vet, hela det där spannet. Otroligt viktigt. Jag vet inte om ni kan läsa den där. Har ni sett den? Den är så otroligt söt. Jag kan läsa högst annars. I noticed that you're a weirdo, säger den där. I'm a weirdo too. But we can't let anybody know. They're a bunch of weirdos. Jag tror att det är väldigt viktigt att kroka arm. Det behöver inte vara att man är weirdos. Men faktiskt kroka arm med personer, både nära och en bit ifrån. Och tillsammans utsätta sig för nya saker. Våga prova, våga göra. Faktiskt, man får vara lite weird också, tror jag. Och nörda lite kring saker. Det är ganska viktigt. Det måste vara roligt, spännande, kreativt. Men man måste våga i efterhand vända sig om och titta på vad blev resultatet då. Naturligtvis. Hela tiden. Den där har ni sett, men den är väldigt bra. Tänkte inte på kurvan i det här fallet. Who wants change? Alla räcker upp handen. Jag har aldrig träffat någon för övrigt som har sagt det. Nej, jag är emot förändring. Alla. Who wants to change? Åh, då gör det lite ont, eller hur? Ser ni, de bara alla hukar sig och försöker säga, ska jag behöva göra någonting också? Kan det inte bara ske så där? Förändring och utveckling är bra, bara jag slipper kanske engagera mig så mycket i det. Och så den sista. Who wants to lead the change? Då gick alla. Det är jättesvårt att leda förändring. Det är svårt och utmanande att vara en del av förändring också. Men det är fantastiskt spännande. Det är oerhört viktigt. Och vi behöver hjälpas åt. Ingen har svaret, skulle jag vilja hävda på förhand, vad som är helt rätt och helt fel. Men man måste försöka lära tillsammans och våga göra det på ett smart sätt. Så jag önskar att ni kommer få två fantastiska dagar här på Maker Days. Det är jag helt övertygad om faktiskt, under så eminent ledning bland annat. Tack! Nu ska vi äta lunch alldeles strax. Men jag vill ha en fråga först innan dess, och det är att i alla förändringsprocesser, i synnerhet om i skolan, så tenderar man att ha så här 100 000% entusiasm först, och så kör man, och sen som den här kurvan som du visade, så hamnar man i den här dippen. I de processer som ni höll på med under lång tid, vad gjorde ni där i de här dipparna när det inte funkar så bra? Det som skedde framförallt var att man faktiskt delade bördan, skulle jag vilja säga. Man stod upp, man var en enad styrkedja. Man var tillsammans i den här kommunen, både politik och huvudman och lärare, hela vägen ut, enade kring vad som skulle göras. Så när det, för det är rätt lätt när man liksom är i den här dalen, ja, att man säger, nej, men det är ditt fel, eller ja, är det de, eller? Ja, scapegoats och sådär. Mm. Nej, och det är otroligt, det kan ju göra ner vad som helst. Det kan ju ta död på vilken utveckling som helst om man fungerar på det sättet. I det här fallet så gjorde man inte det, utan man stod upp på varandra. Och man drev vidare, hårdnackat sådär, vi ska göra det här. Och i alla fall titta på resultaten, fungerar inte så kommer vi sluta. Men vi kommer att driva igenom det här och prova det hela vägen ut. Så om man är med i en workshop här idag med en kollega, och så kommer man på en fantastiskt bra grej som man vill implementera eller testa eller pröva i liksom ett skarpt läge med elever, och man vet med sig att det kommer vara lite motigt när man kommer tillbaka med den här liksom, jag har en idé. Hur ska man tänka då? Jag tror det är jätteviktigt att kommunicera ut idén, planen, vad man tänker göra, och ta med folk i att känna sig delaktiga i processen. Kom gärna med och titta eller var med, eller vi berättar om hur det gick och så vidare. Få med ledning allihop om inte ledning är här. Och sen verkligen vara transparent och utvärdera och försöka få med sig. Men alla kommer inte att hoppa på, alla kommer inte tro på det. En del kommer vilja polarisera det. Tyvärr tycker jag ofta att det är ett problem i skolan gällande digital utveckling. Antingen ser man här och ser man svart, eller ser man här och ser man vit. Och så, istället för att tänka att vissa saker kanske fungerar bra, andra inte. Ska vi hjälpas åt att ta reda på vad det är som fungerar tillsammans?
Jag tror att det är jätteviktigt. Tack, tack. Vi ska se till att skanna dig här också. Nu har jag brutit Nils ben här. Kommer inte alls bli glad med. Men jag håller så. En sån här liten mini-Annika ska vi se till att göra också till dig. Ja, så trevligt. Tusen tack. Tack.